Ett populärt paket som vi har i butiken som vi hjälper dig med till ett fördelaktigt pris är Hållformen-paketet. Innehåller den populära Whey 80 som är ett rent, snabbt vassleprotein. Perfekt att sätta en skopa kanske i gröten. Att ha till anslutning till träningen. Amino, Supreme Amino Energy innehåller aminosyror samt lite uppiggande med koffein som hjälper dig att få lite extra energi till träningen. Supreme Casein, perfekt för kvällen inför natten. Du står dig bra med att ha proteinet lite längre tid under natten när du sover. Best Bar, en bar som är låg på kalorier och kolhydrater, bra med protein, ett perfekt mellanmål. Lätt att ha med sig på stranden. Välkommen in!